Vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ni ska få den första siffran ifrån V75-spelet och rutan den hittar ni på baksidan. Omsättning 89 704 330,23 89704 1 2 Kör! Där invändigt nummer 2 Twigs Flory Cash, galopp för 4, Lovely Star, galopp 5, SGS Atalanta. Fram det bakom nummer 6 Dimanche Meras och nummer 3 Familiam. Som följer det bakom som tredje. Diskvalificerad nummer 4, Lovely Star, Jenny A. Björk. Liten lucka ner till fjärdesten som är 7 Patricia Sass här ur den första svängen. Där bakom har vi nummer 10 Sigeldock, 11 Chapter Endeo. Körning om täten där framme när vi når 500 meters passering, halvvarvet på kilometertiden 1.13. Vi har 2-2 Twigs Flory Cash med nummer 6 Dimanche Meras på utsidan. Då har vi nummer 6 Dimanche Meras där framme i täten. Ett väldigt utdraget fält här med dryga 1300 meter till mål. Längre ner som tredje följer nummer 3 Familiam, där bakom 7 Patricia Sass. 10 Sigeldock, 11 Chapter Endeo. Nummer 8 Sara Solid följer där bakom. Längre ner även nummer 12 South Wind Fedji, 1000 meter en 13,5. Vi har bakom nummer 12 South Wind Fedji som är en bra bit ner i fältet, nummer 13 Millimillionaire. Fram invändigt nummer 14, Ginny Weasley. Vi har det bakom även nummer 15, Hope and Dreams. Med lite lucka ner till nummer 9, Tina Gel. Det var det bra fart på tillställningen här när vi ska ut på den sista bort till långsidan i V75s andra avdelning. Anfördade framme av nummer 6, Dimanche Meras. Då kommer ett hastigt avancemang via spåren från nummer 12, South Wind Fedji. Som tar upp jakten på tätduon. Först ytter nu nummer 3, Familiam. Vidare i tredje spår, nummer 12, South Wind Fedji. Vi har det bakom även nummer 11, Chapter Endeo, som är tvåa ute i tredje spår. Längre ner även nummer 13, Millimillionaire. In i slutsvängen då, mycket väl samlade här med 400 kvar. Vi har nummer 12, South Wind Fedji, ute i tredje. Mellanhästar i andra spår, nummer 3, Familiam. Under avancemang då, nummer 11, Chapter Endeo. Långt ut kommer även nummer 15, Hope and Dreams. Kommer här vid upploppets början, flera med chans. Vi har mitt i banan South Wind Fedji. Längre ut 11, Chapter Endeo. 15, Hope and Dreams följer bakom, Familiam finns i andra spår. Men mitt i banan 11, Chapter Endeo. Som har kopplat greppet, det blir 11, Chapter Endeo. Jan Kihlström. 2 nummer 14, Ginny Weasley och 3 nummer 15, Hope and Dream. Ordningsföljden 11, 14 och 15. Chapter Endeo är uppförd av Deo Volent Farms LLC USA. Det är stallset som äger, Daniel Redén tränar och Örjan Kihlström körde till segern. Segertiden 13.08. Hederspris till segrande hästägare och hästskötare.
Ja, vi konstaterade tidigare att Örjan Kihlström hade en spännande eftermiddag framför sig här på Dalatravet Rom. Och sanningens ord var det. Nu serverade du Chapter Endeo ett panglopp, Örjan. Och hästen tackade för det genom att spurta bra. Ja, hon är jätteduktig häst. Hon kämpar allt och försöker att göra vad hon kan. Hon har en väldigt fin inställning, tycker jag. Och startar man som du gjorde nu med 20 meter tillägg i ett voltstartslopp, så gissar jag, om du hade fått önska på förhand, att det här gick varenda meter nästan som du hade hoppats. Ja, vi hade lite tur från starten och hitta ner. Det är ju allt, man har 50 spår på tillägg. Det, har man otur så blir man ju kvar ute i spåren. Och, så att det var ju skönt att vi hittade ner och fick en position till att börja med. Och, ja, sen löste det sig ganska bra resten av vägen också. Och tempot verkade hon inte lida av heller? Nej, hon är som sagt en stark och rejäl och kämpar bra till slut. Så att det är nog bara bra för henne om det är lite fart på det. Okej, det här ser ut att kunna bära längre. Ja, jag hoppas att hon fortsätter att utvecklas och ska hon kunna tjäna fina pengar även i framtiden. Det är bara att åka in och ladda om och komma tillbaka till Romhittet då? Det försöker jag göra. Lycka till! Tack! Segerdefilering får vi av Chapter Endeo och Örjan Kihlström. Traditionsenligt samarbetar Dalatravet Rome